job, bitches! Och välkomna! Idag ska jag göra det värsta pranket hittills mot Jonna faktiskt. Mwahahaha. Här har jag alla hennes produkter hon använder. Det är silverschampo, det är kroppssmör, det är hårinpackning och det. Och vad kommer jag göra med dem? Jo, jag kommer fylla dem med karamellfärg här. Jag har en blå och en grön. Den blå jag redan börjat här lite. Kommer jag fylla i de blå produkterna och även lila, för det syns inte så stor skillnad. Så. Och den gröna kommer jag fylla i de gröna produkterna helt enkelt. Jag kommer fylla varenda jävla produkt så att hon inte kommer kunna missa det här. Det här vet jag att hon alltid använder, och det är en hårinpackning. Och jag har skärt upp den för att visa henne, och den är knallblå alltså. Det kommer inte synas någonting för den efteråt i håret då. Så hon kommer smörja in det där och tror att det är skitnice för håret. Sen kommer hon se ut som en smurf. Och alla hennes lotion här kommer också vara grönt eftersom hon har många gröna lotion. Men ja, jag ska förbereda och fixa det här nu. Sen kommer det ta ett par timmar innan Jonna duschar. Så jag börjar filma igen då. Alltså ni fattar inte hur rädd jag, min puls går så här alltså, för det här går inte bort alltså. Det här är där jag hade på händerna, och där försökte jag få bort med allting. Hon är inne i duschen, när hon kommer ta det på spegeln så ni känner inte henne, ni fattar det. Ja, hon kommer döda mig, på riktigt. Hon har plåtning på lördag dessutom. Jag kanske inte var så genomtänkt så ta något som sitter så här hårt. Men jag stänger av det så kramp i handen mot se. Men är du blind människa? En omslaget för smurfhits. Alltså jag hoppas att du driver. Oh, det är bara karamellfärg. Bara karamellfärg, vi rip. Jag är för fast att du tvättat mina händer. Ja, det är väl kul för att du tvättar. Det går inte bort. Nej, jag ser det. Nej, det går inte bort, mitt hår. Du är grön i ansiktet också. Herregud, alltså herregud. Okay. Får jag bara filma och sen får du slå mig. Okej? Okay. Du är så jävla kör. Jag ska packa dina jävla grejer och dra ifrån alltså. Det blir du som får packa då. Nej. Jag har ju inget hår kvar alls. Men driver du med mig? Nej, men du fotas väl för helvete inte. Ja, men du får göra en smurffotografering. Du är så jävla dum i huvudet alltså. Du kunde gjort det här efter fotograferingen om du nu skulle göra. Kan du inte sjunga smurfhits? Dra åt helvete alltså, kan dra åt helvete. Åh, kom igen nu smurfar! Åh, vilken smurfig sommar! Bam, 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 bam. Men kan du bara säga vad fan jag ska göra? Du får köpa hårfärg. Men köpa hårfärg? Men det kommer, jag är ledsen alltså, men det där kommer du inte få bort. Nej, tack, jag vet! Fan! Ja, du får ta pengar och köpa en hårfärg. Ja, jag går säkert så här till affären och köper en ny jävla färg. Men du får lov att säga att du har kommit ut från psyket. Du går och köper färg. Du får lov att säga att du har bott på psyket. Du går och köper färg. Ja, jag ber om ursäkt, det här var lite grovt. Jag erkänner. Du kan kolla på filmen, så jag säger till och med i filmen hur jävla rädd jag är när jag såg att det inte gick bort på händerna. Jag ska vara ärlig, jag googlade innan och stod att karamellfärg var vattenlösligt. Mm, tjena. Ja, jag ser nu efteråt, jag ser på min hand också. Mm, både i ansiktet ja, här. Ja, jag såg på min hand sen att det inte gick bort. Jag är ledsen. Du kommer få fan för det här alltså. Snälla, kan du bara gå? Jag kan inte. Ja. Jag ber jättemycket om ursäkt i alla fall. Mm, dra åt helvete också. Ja, ja. Jag beställer en taxi till helvetet nu direkt. Mm, tjena, kom och hämta mig, jag ska åka till helvetet. Men för fan! Ja, hejdå.
пойти. И если все еще дышишь, значит включи заново, чтоб звучало более обычно, пока адреналин не выжмет из тебя вышку, пока децибелы не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект, айди эффектом фи-эффект, лови эффект и пихай. Так наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиля, без усилий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем, ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.